Lennart Andreasson, du har drivit frågan om Gamlavallen i alla instanser som du kan. Och en av dina kärnfrågor har varit att den ska uppvärmas. Och bland annat har ni sagt att vi kan använda överskottet från Norrby kommundel till att göra det här. Och det har ju blivit nobben hittills för det här förslaget. Hur blir det nu i den nya majoriteten med de rödgröna vid makten? Ja, exakt hur vi kommer att lösa det kan jag inte säga i dagsläget. Men att vi kommer att lösa det kan jag säga. Vi kommer att se till så att det kommer att förberedas genom att grävas ner rör när man gör konstgräsplanen. 700-800 000. Ja, det kommer vi definitivt att göra. Och sen i vilket läge det kommer att anslutas, det tror vi ska avvakta att vi vet hur vi gör med Solbacken. Om vi flyttar energikommunal till Solbacken så behöver man en jättestor pipeline emellan. Och det är möjligt att den kommer att stryka ganska nära Gamlavallen och då kan det bli mycket billigt att ansluta. I nuläget så räcker inte fjärrvärmerören på båda sidor av Gamlavallen till. Utan då får man ta det från en returledning i Almås, så det kostar 2,5 miljoner. Och det tror vi ska avvakta lite för att inte investera i någonting som är onödigt dyrt. Mm. Så de rödgröna kommer att satsa på en uppvärmd Gamlavallen? Absolut.